klar till start. Och där är bilen släppfältet. De är iväg i V86 femte avdelningen. Count Pride på Karlen invändigt två Lukaku. Di Quattro längre ut nummer fyra. Down Under. Fyra Down Under till ledningen. Följd av två Lukaku. Di Quattro först i andra spår. Tre Aquarius Face. Med som tredje på innerspår följer nio Chopin Gar. Ännu längre ner invändigt som fyra nummer ett. Cavato Sofin. Strax ur den första svängen med fyra Down Under i ledningen har... Press av tre Aquarius Face som tar över ledningen upp mot första 500. Nu leder tre Aquarius Face. Halvvarvet på kilometertiden 13,9. Tredje invändigt då för två Lukaku Di Quattro. Fjärde invändigt nio Chopin Gar. Som femma på innerspår ett Cavato Sofin. Där bakom som sjätte favoriten sex Donny Setti. Längre ner som sjua. Också placerad på innerspår finns nummer 5 Kuba Libre Jet. Avslutar fältet. Gör 8 Hoody Hilario och 7 Mustang Racer. Samtliga placerad på innerspår när vi går ur den andra svängen. Närmar oss 1000 meters passeringen. Varvet på kilometertiden 15,0. Vi har i ledningen inför slutrundan Adrian Colgini och nummer 3 Aquarius Face. Följd av 4 Down Under. 3 invändigt 2 Lukaku Di Quattro. Då går 9 Chopin Gar ut först i andra spår. Får med sig som 2 i andra spår. Nummer 1 Cavato Sofin. Med i tredje utvändigt i kön då 6 Donny Setti. Avslutar fältet i andra spår. Gör 5 Cuba Libre Jet. I ledningen ut på den sista bort till långsidan, 3 Aquarius Face, skuggad av 4 Down Under. Passering 1500 meter, kilometertid 14,2. Vi har dem strax in i slutsvängen, 500 meter kvar, 3 Aquarius Face i ledningen, 4 Down Under där bakom. Det är lucka till tredje hästen, 9 Chopin Gar. Fram som fyra nummer ett, Cavato Sofin. Men det är två hästar, en bit för de övriga när vi ska avgöra årets upplag av Count Sprite pokalen strax dags för upplopp. I ledningen tre Aquarius Face. Upp utvändigt fyra Down Under. Tre Aquarius Face leder, fyra Down Under upp utvändigt. Tre Aquarius Face försvaras invändigt, men här kommer fyra Down Under. Mindre än 100 meter kvar. I grepp för Robert Berg, han är på väg att vinna Count Sprite pokalen 2021 med Down Under. Diskvalificerad nummer 5 Cuba Libre Jet. Då har vi resultatet klart i lopp 8. Här segrade nummer 4 Down Under Robert Berg. Tvåa blev nummer 3 Aquarius Face Adrian Colgini. Och trea blev nummer 6 Donny Setti Kevin Oskarsson.
årets upplaga av Count Sprite-pokalen till Robert Berg och hans Down Under. Och Robert ska få ta emot fina hederspriser av Birgitta Hansson Holm som ju representerar Lassagården. Och han ska också få ett stort grattis av mig. Tack för det. Ja, vad hade du för känsla? Hade du räknat med det här, att det skulle kunna hända? Jag hade inte alls, hade frågat mig 20 gånger för om taktiken så hade det inte blivit så där för, nej. Adrians häst öppnade lite bättre kanske än vanligt som jag känner i alla fall. Och den, min vart väldigt peppad bakom bilen och gick iväg rejält så att jag var väldigt glad att det var han som kom och jag fick släppa han. Och då var det, var i alla fall självklart att släppa när du fick chansen att göra det till den hästen? Ja, det tycker jag. Jag tycker en bra häst och min hade blivit lite laddad och som sagt ett genrep inför kriteriekvalna så det var också en bra anledning. Och du fick väl de svar som du ville ha då, gissar jag? Ja, jag är jättenöjd. Han har varit från nu också lite grann och bara trimma på för det här. Så att det var kanske lite mer smakande än vad man kan önska sig också. Det var inte som sagt så viktigt nu utan det var ju en träningsperiod bakom där. Det är ju 9:e starten i karriären för den här mycket fina treåringen efter Ridley Express. Hur har vägen fram till det här varit då, om du tar det från början? Ja, men han var bland de största då, och han var väldigt, hade vissa veckor, han var lite rullig och lite travad, lite knepigt och sprang snett och ja, han var lite laddad också i sätt att vara. Va? Och sen i våras så hade han lite problem med de här omställningarna med banor och lite brodd och lite så här, så att det har kommit lite pö om pö och fått gått in och tränat lite grann och backat tillbaka lite grann och det har mått väldigt bra utav, så jag tycker varje gång han haft en liten paus så har han lyft sig lite grann. Och tillbaks till kvällens lopp då. Ni var ju två stycken som kan man säga lämnar de andra i slutsvängen. När kände du liksom att det här avgör jag? Ja, jag var faktiskt förvånad att jag hade så mycket krut i han 500 kvar, för det gick snabbt sista 1000 och banan är lite seg också, så att det var förvånad att jag kunde fortfarande vara med tyckte jag. Men sen in på upploppen när jag tog ut han, då fick jag hur mycket som helst köra med, så att nej, han var väldigt fin hela vägen måste jag säga. Och tre segrar så här långt ikväll och det blev väl tre på Örebro igår också va? Ja, det är riktigt, i alla fall över dagen där, så att det var jag och Mr. McCann vunnit på Solvalla, så att vi har väl förhoppningsvis någon till kvar, men jag är jättenöjd med kvällen och hur det går för dagen, det är fantastiskt. Stort grattis, nu har du en inteckning i Count Sprite-pokalen också. Ja, det var bra, det har jag inte varit med om, så det var kul. Grattis! Tack för det, tack! Robert Berg, han är värd alla applåder ni har, han har vunnit årets upplaga av Count Sprite-pokalen med fina treåringen Down Under. Och efter lite segerfotografering här så ska vi ta några ord också med Birgitta Hansson Holm. Som ju har varit prisutdelare både i Quick Pay-pokalen och Count Sprite-pokalen i kväll. Och det finns ju såklart en anledning till det. Ni ska alldeles strax få höra lite mer. Kom nu Birgitta så får vi höra lite bakgrund till de här två fina loppen som vi har bjudit på ikväll. Men först och främst välkommen hit till Åby igen. Tack så mycket. Det har blivit en tradition att du är här och delar ut priser just de här loppen. Ja, det har blivit det. Jag har tagit över efter pappa som var här och delade ut de prisen tidigare. Och din pappa det är ju Ingmar Andersson som hade Lassagården. Ja, precis. Och där stod ju de här två hingstarna uppstallade under flera år. Och Count Sprite och Quick Pay, det var ju på den tiden två av Sveriges absolut bästa avelshingstar. Ja, de var ju elithingstar bägge två och lämnade många bra avkommor och hade många ston till beteckning hemma då. Hur var det att växa upp på den här gården med alla hästar och stuteriverksamheten och allt som hände där? Det var ju fantastiskt. Men jag var inte så mycket med i själva... Jag skötte hästarna, tyckte om att rykta och borsta och så. Och sen hjälpte jag till med faktureringen. Så jag har inte kört så mycket häst. Så travintresset har varit lite här på publikplats kan man säga? Kan man säga. Och i stallet. Hur följer du travet idag? Genom att vara mycket här på Åby och följer det hemma från tv-soffan har det ju blivit nu när det varit pandemin då. Men jag är aktiv här på Åby. Vad tycker du om årets upplaga av de två fina loppen då? Jag tycker det var två riktigt bra lopp med många fina hästar. Och det här är ju en tradition som vi ska hålla i för framtiden också såklart. Ja, det hoppas jag verkligen att vi gör. Stort tack för att du kom hit ikväll. Tack så mycket. Tack. Birgitta Hansson Holm var det. Vi har precis avgjort Count Sprite-pokalen.